Det här är i alla fall en fjolkonsert som var den första jag spelade med orkester. Det var väl, jag var väl 9 år då tror jag. Jag vet inte ens om jag kommer ihåg den längre, men det är en Kyrsler i stil av Vivaldi. Och det var väl med salongsorkestern i Säter. Låten så här höll jag på. Kan vi inte bryta där innan jag kommer upp? Ja, det där var ett reportage om tidningen Schlager, så då var en stor poptidning i Sverige. Pop och rock kanske man kan säga. Och de hade gjort ett reportage om Philharmonien, och i den vevan så ville de fortsätta det reportaget och försöka lansera mig som en ung, modern på den tiden då, det är länge sedan det där. Philharmoniker som hade, ja, rötter även i rocken och spelade musik som kanske inte är så vanligt att folk tänker på att man gör som philharmoniker. Så då satt det här jobbet igång, det är några sidor bak i den här, där de skulle alltså få ut mig som den här länken mellan finkultur och rocken då, som det hette då. Så det vart väl lite grejer av det då, det var lite roligt faktiskt. Är det du det? Nej, det här är Micke Rickfors. Och så jag träffade han i en studio då alldeles när vi, vad heter det, den här tidningen kom ut, så jag sprang fram till honom och frågade in i, jag hade gjort ett arbete med Roxette, eller höll på med ett arbete med Roxette den veckan. Och så satt Rickfors ute i, vad heter det, fikarummet. Och då har jag han bara några sidor i den här boken, eller den här tidningen. Och jag var uppsatt på jobb på han veckan efteråt. Så han var väl där och förberedde, kan jag tänka mig. Ja, och så fick han bara 3 sidor och jag fick 6 sidor. Men gav inte din hit, vad heter det, köpa vingar för pengarna mer publicitet än 3 sidor? Han var ju så sur, jag skojar ju bara. Så han strök mig från, vad heter det, stråklistan på sin skiva. Ja, det var jävligt roligt. Jag sitter och tittar på frisyren. Jag gillar den där frisyren faktiskt. Ja, det var ju så man såg ut där. Det var lite